redan tre poäng efter tre raka oavgjorda. Hur skönt var det med seger idag? Jätteviktigt att vi tog tre poäng här borta match. Första halvlek, jag tänkte att vi spelade okej. Vi kan inte släppa in mål första 10 minuter, 15 minuter. Det är inte bra, speciellt borta matchen. Men vi kämpar och jättebra frispark från Norden. Och jag är jätteglad att vi fortsätter spela i andra halvlek. Jätteviktigt att vi har andra mål från Håne. Överallt superbra. Tre matcher ihop med Arvid som tar för sig mer och mer. Hur är han att spela ihop med? Superkul. Första vin i Allsvenskan för Arvid. Han spelar mer och mer och han är smart spelare. Jag är jätteglad för han. Han spelar jättebra idag. Mm. Du, vilken svenska du har fått. Duktig. Ja, det kommer. Superbra. Ja. Och din egen form känns som att du hela tiden tar för dig. Du spelar med en helt annan pondus i år. Upplever du det att du känner dig tryggare i den allsvenska kostymen? Ja, absolut. Absolut. Så jätteviktigt att vi har en bra bank. Banken idag. Det kommer in jättebra. Vi är in... Hur kan ni säga det svenska? In a very good position. Yeah. Nästa match är svårt matchen hemma mot Hammarby. Så vi har bra träningsvecka och vi fortsätter hoppas på tre poäng. I spoke with Norden earlier that this was a game that almost decisive if you look down or look up. Yeah, absolutely, absolutely. So as I said, the position we're in now is really good because you know, 9 matches now, 1 loss. And if you look at that overall, that's really, really good. A lot of ties, but really important that we take something from every game. And so now, this is a game we expect to win, being that we are in good form. And not that we are a better team than them, but we are in good form, so we go out expecting to win. And I like that mentality, and hopefully we take that into the next match against a big team like Hammarby. Du slutade av matchen så triggade du fansen lite. Du ville liksom få igång. Absolut, absolut. Det är jättebra idag. Det kommer mycket folk från Örebro. Så tack så mycket alla hur du kommer till Jönköping. Stort tack och stort grattis till segern. Absolut, tack så mycket. Tack för det.